välkomna till mossan. Ja, idag skulle vi egentligen ha varit ute i havet. Men nu är det ju jul och så. Så vi har gått ut i naturen istället. För att hämta oss en gran och en gris. Ja, och har vi nu riktig tur så hittar vi nog en sån här en riktig julgris. En sån där som springer omkring med äpple i mun hela dagarna. Ja, det får vi verkligen hoppas du. Ja, då kan vi börja traska tycker jag. Ja, det gör vi. Ja. Grisa fäll och säv och slott, ja, grisa fäll och säv och slott. Där ser du, Bosse, där borta. Ja, ser du till höger där borta? Ja, där har vi en riktigt fin gran nu. Var då någonstans? Där borta till höger så var du. Nej, jag ser inte ett barr. Sluta och tramsa med dig nu, har jag ju sagt till dig nu flera gånger. Ja, jag vet. Jag vet. Ta nu och såga ner den här granen istället. Ja, ska jag. Ja, sätt fart här. Ja. Och det är jag. Du kom ju igång som ett skott. Ja. Hur känns det? Ja, tungt. Det är tungt. Ja. Och är det jobbigt med ryggen, Bosse? Ja, akta dig. Nu kommer han. Nu kommer han. Ja, hur är det? Ja. Akta dig, hoppa här. Ja, han precis undan du. Ja, det var för väl, hörru. Du, det påminner mig om en gåta faktiskt, ja. Jaså? Ja. Vet du vad det är för likhet mellan en sotad lax och en julgran? Nej, det vet jag inte. Jo, hörru. Ja. Om ingen av dem får lön, så är det laxen som får cider. Nej. Ja, den fattar jag inte riktigt, Lasse. Vadå cider? Och du vet att en lax är en fisk, va? Ja. Och en julgran är en växt. Ja, just det. Och cider, du vet vad det är, va? Ja, kanske. Om laxen då? Nej, jag skit i dig. Jaha. Jag får förklara en annan gång för dig. Okej. Okay. Vi får nog skynda oss lite grann här, så vi får tag på en gris, va? Ja. Jag undrar förresten hur det ska gå till. Ja, men det blir inga problem. Förstår du, för jag har satt upp tejp lite överallt i skogen. Har du satt upp tejp? Ja, visst. Så det blir väl alltid någon som fastnar. Du är alltid en riktig luring, Bosse. Ja, fy sjutsing om vad snällt sagt, Larsen. Ja, tack för den. Varsågod, Bosse. Varsågod. Tack. Ja, vi får väl kika här borta, tror jag också. För här brukar det vara alldeles tjockt med gris. Jaha. Du vet, jag var här i fjol en gång. Och det... Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Ja. Där har det faktiskt fastnat en liten masse. Hör på hon! Den blir precis lagom den, tror jag. Ja, fin han är, Lasse. Ja, så glad han verkar. Ja. Ja, han är ju nästan lika glad som Bosse Larsson, vet jag. Ja, det är han. Ja. Och den med äpple och grejer. Äpple i munnen, ja. Ja, fin. Ja, fin. Ja. Hejsan, Lasse! Hej, hej! Ja, fina är. Ja, du, det är han. Du, Lasse. Ja, vad är det? Jag tänkte att... Ja, vad då, Bosse? Är det verkligen nödvändigt att käka upp Lasse här och proppa i oss en massa mat bara för att det är djur? Ja... Jag menar, alltså, han kanske har någon som väntar på honom hemma och... Som också är en tid av djur. Ja, det har du faktiskt rätt i, Bosse. Ja. Du ska inte vara ledsen nu, ser du. Nej. Utan vi släpper iväg han. Ja. Så han kan springa hem till sig istället. Ja, bra. Och du vet att vi kan ju alltid käka lite köttar eller någonting. Det finns ju så mycket i skogen. Det är så fint med naturen, ja, vet du. Om man lyfter på stenar och stockar och grejer så kommer det fram små luriga grejer man kan äta. Det är jättefint. Ja, vad roligt. Ja, det här var väl allt ifrån massan den här omgången. Ha? Så en riktigt god och fin jul önskar Lasse. Ja, och så Bosse förstås. Jajamän. Ja, då går vi. Vi går igen. Ut i skogen ska vi gå, för det luktar. Men sluta och tjuta nu, Bosse. Han har ju stuckit iväg grisen här och allting. Ja, men det var inte jag, Lasse. Vem var det då, menar du? Akta! Det var du och jag. Titta! Aj! Flapp foten i satans hyena! Ja, vad är det? Aj! Jag kommer hämta chefen här! Hallå! Nedrans pudel! Då lägger vi om höger här, Bosse. Höger, ja! Ja,
roligere slutlasse. Stå til deg og flabba, din gamle skohorn. Ja, det var dumt. Ja. Ja, hei og velkommen til Mossan. I dag skulle vi egentligen ha vært i havet, men nu är det jul och så. Så vi har gått ut i naturen istället för att hämta oss en gran och en nisse. Ja, och har vi riktigt tur så hittar vi en sån här riktig julnisse som springer med lykta i näven hela dagarna. Det är bra, Bosse. Ja. Då kan vi börja hoppsa. Ja, kasta en såg, trolla med tåg, vrid era rytter, ge röst i mor, remmar till mor, farliga skor, they are in glow. Grisafäl och säg vasselotter, grisafäl och säg vasselotter, alla får, allihopa får, allihopa får efter grini. Där får du, Bosse, där du, där har du en riktigt fin julgran. Var då någonstans? Där ser du, va? Nej, jag ser inte ett barr. Ja, men sluta tramsa med den, din gamle talljopse. Ja, så du, Bosse. Nu ska du hugga ner den här, vet du. Det ska du göra. Har du yxa då? Yxa har jag här i mitt survival kit. I hjälm. I loket. Det är bra att ha när man ska frakta hem skumbananer. Ja, det är sant. Man är hungrig. Ja. Vem är vi har fått med? Hittar du inte yxa? Lampan. Ja. Hunden. Ja. Här var yxa. Ja, titta, vad fint. Här var yxa. Tack ska du ha. Ska vi hugga? Jag tar han i botten. Ja, du kan ta han i botten. Och hämta ett sen. Håller du i han? Håll det här uppe. Ska vi se, slår jag? Det är bra, Bos. Ja. Du, det påminner mig om en gåta. Visst är det här? Alltså? Hur var det den var? Vet du vad det är för likhet mellan en sotad lax och en hög med havre? Nej, det vet jag inte. Nej, om ingen får lön, då är det laxen som får sidor. Jajamensan. Jag fattar inte, Lass. Vadå sidor? Jo, du vet vad som. Laxen, han är alltså som är först in, va? Ja. Och sen, ja, jag får förklara dig för dig en annan gång istället. Ja, så var den lös. Det går en fot. Och sätt foten är där och hela skiten. Ja, titta, en riktig julgran. Jag ställde den här så länge så hämtar jag sen. Ja, det är gott. Nu vi skynda så vi hittar en nisse också här. Undra förresten, hur fan ska jag gå till och hitta nissar här? Ja, det blir inga problem, Lasse. Jag har nämligen satt upp lite tejp överallt i skogen. Så det blir alltid någon som fastnar. Du är alltid en riktig luring du, Bosse. Tack för den för skjutsingen, var snällt sagt. Vi får allt kika lite bortåt här, tror jag. Jag brukar det vara alldeles tjockt med nissar. No, no! No, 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 no! Se! Vad var det jag sa? Här har du faktiskt fastnat en liten nisse. Han blir nog lagom, tror jag. Så fin han är, Lasse. Och så glad han verkar! Han är ju nästan lika glad som farfar Örjan. Fast han var ju spegelvänd. Ja, det har du faktiskt rätt. No, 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 no. Lasse? Ja? Jag tänkte han, måste vi verkligen ta hem Nisse här och ställa under granen bara för det är jul och... Jag menar han kanske också har någon som väntar på honom hemma för det är jul och så. Instämmer jag till fullo, Bosse? Men nu ska du inte vara ledsen, ser du, utan ge mig yxa här så skär du loss han. Och så släpper vi iväg han sen. Ja, vad roligt. Ja, det är lika bra. Man får vara snäll i skogen, ska du ha. Kan du springa ner sen? Det är det som är, vi kan alltid ta hem lite spillning eller någonting istället, vet du, Bosse. Det är det som är det fina med naturen, man hittar grejer. Lasse! Och det är fantastiskt det kan bli det här. Lasse! Ja. Nej! Det är som det. Lasse! Ja, och det var allt ifrån mossan för den här gången. Så en riktigt god jul önskar Lasse. Och... Bosse? Bosse! Bosse! Skit i han. Han är klar hyrde sig en synthesizer eller något. Nästa gång, då är vi i havet. Hej!